Last Christmas, I gave you my heart, and the very next day, you gave it away. This year, save me from fear. Åh nej! Någon har tagit granen! Nej! Min gran! Vad ska vi göra? Vi tar dem i sketan! Nej! Homotante! Ni får inte kalla mig bög! Vad fan? Det skiter jag i! Nej! Vad gör du? Ingenting! Jävla bög på kolla! Nu tar dem! Granen! Stoppa dem! Gran! Var är granen? Var är de? Var fan är de? Var är de? Var är den? Jag fattar. Kolla GPSen! Ja, men de ska vara precis här! Ja, du kolla, jag fattar inte. Enligt mina beräkningar så står granen rätt framför oss. Jag fattar inte vad fan är. Men där står den ju! Det är ju granen! Vad är de då? Jävlar. Där står de ju! Nu jävlar! Jag tar honom! Nej, homo! Sluta inte! Last Christmas, I gave you my heart, and the very next day, you gave it away. Mot kameran. Nej. Jag får.